Fan, ni ser ut som små tvillingar här. Så söta. Funkar. Ja. Funkar den? Test. Fick du ljud i den? Ja. Det är med akutlobotomeringen när det räknar med det just nu, tror jag. Niklas Kraft. Ja. Puh. Ja, det kan man säga. Utandning. Mm. Vad tänkte du när det gick i shootouts? Jag tänkte att det var väl det enda som fanns i den matchen. Att det skulle gå hela vägen. Det var verkligen en match som hade allt. Och som... det kunde inte avgöras på något annat sätt, känns det som. Är man påläst som målvakt då? Eller ja. Liksom... fotbollsmålvakter har straffat, så har du med vattenflaskor där det står att nu med 9 skjuter lågt höger och sådär. Har du memorerat det i ditt huvud vad Mattias Andersson har sagt? Helt Jeppsen har inte jättemånga kontingar på en säsong, så det är svårt att kolla liksom vad de gillar. Men en viss koll har man väl efter 4 matcher på så kort tid vad de gillar. Men det var väl egentligen mer tillfälligheter att han missade än att jag var på det. Förra året, vid den här tidpunkten, så låg du nedbäddad med migrän och ångest och kanske inte visste om handbollskarriären skulle fortsätta. Om jag förstått det rätt, var det så? Jag var nog aldrig nära på att sluta, det var jag nog inte. Men visst, det var jobbigt. Det var ju ändå ett alternativ om jag förstått saken rätt då? Jo, absolut, absolut. Någonstans var det väl ändå det. Det var en funderare i alla fall. Men första gången var nog jobbigare än nu andra, faktiskt. Och det är den klassiska frågan, men förklara vad du känner inombords nu. Nu har Erik Wenfeldt och kompani spikat ner dig. Champagne, öl och sådär. Vad känner du inombords? Känslan är enorm. Det finns ingenting annat som man kan likna den med. Det är liksom total eufori och inget annat.